dörren så var jag till vägen. Jag bara kritar som en diare tills jag hittade rum och stängde. Fuck, nu är han efter mig igen. Han är i det rummet och kampar på fan. Ah, fuck. Filip, gör något! Ska jag göra något? Ja, jag fucking tappar bättre! Fuck, jag hatar det ljudet när de jagar en. Uppvåld. Släpp. Han har försvunnit för mig. Uff! No! Fuck. God damn it! Jag måste fylla stället med icke-puffermonster. Vad fan är nyckeln då? Jag hittar ingen nyckel. Jag tror detta var fucking jävla troll shit. Nej, det kan inte vara. Det finns ju andra ställen att kolla på. Jo, men tänk att han kom bakifrån. Var finns... Vad finns det annat än att gå framåt och kolla? Jag tror det. Kolla det. Kom här bitch, jag är bakom dig. Var hittar olja någonstans? Olja? Jag kutar från monstret ner till där jag. Fram till höger. Okej, jag konstaterar här är det ingenting här va? Ut av olja. No, no, okej. Nyckel, bra nyckel. Kom där. Kom där, nyckel här. Ouch! Jag tror jag är på samma ställe som jag var nu. Kom där, man. Jag dog. You have find a way out. Jävlar, tror du inte jag försökte med? En jävla ljusstake som hindrar mig, så slog han mig. Okej, nu är han i alla fall borta. Okej, men vad fan är nyckeln? Ja, jag letar också som fan efter. Find another way out quickly. Ja? Ah, okej. Vänta, där du ska find another way out. Nej, jag har inte varit fan. Rachel. Åh, jag hittar nyckeln! Ja, ja. Fan, här känner man ju igen. Jag tycker jag har varit här nästan. Jävlar. Såg ut som det förra stället man var på. Ja, lång korridor, lång korridor, lång korridor. Kan du byta micken och starta den igen? Tror det. Nej, det kan jag inte. För om jag tävlar ner mitt spel så går det åt helvete. Alltså, har du ingen knapp som mutar micken? Nope. Jag låser en skön. Nej. Vad fan är han? Jag tror jag träffat en brute precis. Nej, du skämtar. No fucking kidding. Jag vill inte ha något med en brute. Hittar du rum precis med kisten med Jesus i? Japp, yep, med en massa Jesus. Har du gått ut från det? Japp. Okej. Nej, inget som händer.
Nej, jag får spåra. Jag gick ut och bara...